Hej igen allihopa, det var Susanne här och nu gör jag en liten del två här på vloggen. Jag har precis varit hos min trevliga frisör och nu är jag på väg till stan för att käka god lunch och shoppa loss lite. Jag blev lite gladare faktiskt när jag kom till min frisör. Ursäkta. Ah, dumma mobil. Och hon gör alltid mig glad för hon är jättesnäll och hon förstår mig ganska bra också. Fast hon inte är van vid funktionshinder och sådär. Men jag har lärt henne lite grann hur hon ska vara mot mig. Så därför så fungerar det bra. Sen så är hon en bra person som är två snälla människor brukar kunna prata med varandra. Så nu går jag här. Och jag är på väg tillbaka till tunnelbanan. Det är ganska nära till hennes frisörsalong från tåget, så det är bra. Jag hoppas jag är lite gladare nu, men vi får se hur länge det håller i sig. Förhoppningsvis klarar jag av att vara glad resten av dagen i alla fall. Eftersom det är ju bara roliga saker jag kommer göra idag i fortsatt. Så egentligen finns det ingen anledning att få ett annat humör. Eller ja, kanske lite, men större delen av tanken är att försöka vara hyfsat glad i alla fall. Så jag är snart framme vid tåget här, om ni vet det här. Så ja, det var del två. Får vi se om jag vloggar någonting in i stan också. Som vanligt så like den här videon och kommentera nedan. Jag tog det på den här mobilen. Vad sa jag nu? Jo, like den här videon och kommentera nedan. Och sen gå gärna med i The Susanne Squad genom att prenumerera på min kanal om inte redan har gjort det. Syns vi i nästa video. Tack för att du tittade. Hej då!